Här har jag börjat att lägga in mitt hus i en bakgrund. Och det finns några problem fortfarande här. Jag har ju till exempel gräset här är ganska fult. Så att jag bara börjar matcha färger och sätta en bakgrund. Och här ser jag att det är lite problem. Det är något skräp som ligger där bak så jag måste vara lite noggrannare med. Och här är vi en gräsgrej, ska man säga, som inte passar alls. Här skulle också behövas några fler saker i bakgrunden och i förgrunden skulle jag säkert behöva lite mer längre gräs till exempel och kanske någon cutout-gubbe. Och så är reflektionerna i fönstret jättefula så att den här reflektionen vill jag nog göra om. Men sätter igång, här har den så att här har jag mina lager. Gömmer de här så ser ni att jag justerar färger och det kommer att visa nu. Jag kommer att visa under inne i Photoshop hur ni kan maska ut saker och hur ni kan justera färger. Och jag stänger väl ner den här rackan. Och nej, jag sparar inte. Tar vi arkiv, öppna. Och här har jag sparat alla mina. Nej, det hade jag inte alls gjort. Ska man vara renderpix kanske? Ja, här har jag allting. Det noise kommer jag nog inte behöva. Hus Effects Result vill jag ha. Så jag öppnar den. Okej. Ingen bakgrund är bra. Så öppnar jag en till bakgrund. Så tar jag File Open. Jag på svenska, men jag har engelska. Tar ni öppna. Eller Open. Hus Material ID. Den ser ut så där. Nu ska jag ju lägga den på den. Så gå hit. Ctrl A som i Albin och Ctrl C som i Victor. Ctrl C som i Caesar. Och nu kommer Ctrl V som i Victor. Aj jäklar, det har varit ju inte alls bra. Så den här måste vi nästan justera ner. Så att jag tar. Sluta jävlas med mig. Stäng. Så. Här ser ni att jag har Move Tool. Då kan jag flytta runt den och då måste jag matcha upp så att den blir precis mot den här. Och Photoshop brukar vara så känslig att den känner. Annars så kan ni styra den exakt. Och ni kan styra den exakt genom att använda piltangenterna. Ett steg ner och ett steg upp. Pixel för pixel. Men låt den vara så där. Jag tror faktiskt att jag döper namn på det här lagret. För att det här är mitt masklager. Så att jag dubbelklickar här så skriver jag mask. Jag kan dubbelklicka på lager 0 också så att jag döper den till BG eller något. Så. Tar vi nästa lager. Kontroll open. Och. Ska vi se. Raw reflection kan nog behöva. Kontroll A. Kontroll C. Stänger ner. Och kontroll V. Hoppas han kan känna igen. Vart du vill ha. Jag kände igen. Vilken tur. Det var perfekt. Den här får hitta reflektion då. Reflektion kommer jag visa senare tutorial hur man kan painta in själv för att de är svåra att få riktigt snyggt. Jag stänger den här tills vidare och så stänger den också. Jag tror jag börjar med att ställa in färgerna här och jag tycker det känns lite tråkig min bild. Det är lite för mörk så att jag börjar styra upp den. Och här ser ni att ni har något som heter Adjustment Layer. Det ser ut som, ska man säga, som koreanska flaggan, en måne. Och jag tror jag har justerat att den blir lite ljusare så jag tar kurvor, eller curves heter det på engelska och ni har den engelska varianten. Okej, jag vill inte att ska vara där, jag vill att det ska vara här. Ska vi se, drar jag tag i mitten här bara och sen drar jag dit och så blir det mörkt och dit och blir det ljust. Gör inte så, då klipper den här. Här är ljusaste bilden, här är den mörkaste bilden och nu klipper den ljuset där så att jag har stora delar som är helt vita. Det vill vi inte ha så att jag vill inte klippa den. Flytta bara upp lite grann och sånt där. Jag kan stänga ner den. Så vi ser här. Och det vill jag bara att den här ska påverka lagret som ligger under. Och i det här fallet har jag ju bara det här lagret under. Men senare kommer jag mer så att. Jag dubbelklickar på den här så klickar jag där. Då hoppar den in. Hoppar den in så här betyder att det påverkar den bara det lagret som ligger rakt under. Jag tror det räcker så till att börja med. Jag kommer säkert att lägga in lite mer. Jag hittar en bakgrund och det redan laddar ner. Det är arkiv, öppna. Här är en sky. Och jag har tagit en
kvällssimmer helt enkelt. Kontroll A, kontroll C, stänger ner och kontroll V. Okej, jag drar den och släpper den under här. Ja, det såg ut att passa ganska bra. Ska vi se, jag tror jag sätter den där någonstans. Okej, jag har lite dum komposition på min bild, inser jag nu. Jag vill såklart ha lite mer himmel och lite mindre gräs. Så att, jag gör så här helt enkelt. Jag går på bild och storlek på arbetsyta. Och jag ser till att den här är på relativ. Och så börjar jag nerifrån, så skriver jag höjden får öka med procent, låt oss säga 15, tror ni nog bra. Okej, nu hoppar den upp så. Sen tar jag crop-toolen här, den här. Sen. Sådär, man vill aldrig ha någonting i mitten på en bild, och så enter. Och mitt hus ser lite felplacerat ut faktiskt. Det är som att huset är vänt åt det här hållet. Och här tar det slut, så att jag skulle klart vilja ha den här. Men nu orkar jag inte ändå, det får vara där. Ska vi se här, lager 1 har vi där. Okej, okay. Jag råkar ta lite för liten bild där. Men vill man inte ha. Ctrl-T som metod, och helst vill ha en större så att det slipper att skala upp saker. Då har jag ingen val för att den är för stor. De här husen kan vi inte ha, de är helt fel vinkel. Men annars, sådär, så enter. Ja, det duger i krig. Sådär. Här måste jag ju gömma någonting. Så att man inte ser. Man inte ser byggnaden här bak. Så jag hämtar in lite träd också. Tar vi öppna. Här är jag trä. Och jag sökte på treeline PNG. Ctrl A, Ctrl C. Stänger ner. Och Ctrl V. Sen flyttar jag runt den och sätter den. Jaha, då hamnar den automatiskt rätt. Den brukar hamna där uppe, men den ska hamna där nere under lager 2. Okej, nu börjar mina kurvor dumma mig. Så att, ja, jag drar och släpper den. Nej, den ska vara där uppe. Ska den vara. Nej, den måste vara bakom huset. Nu är jag trött. Men nu ser jag att sena kurvorna påverkar hela bilden. Och den, ibland hoppar de av sig självt om det är nya lager. Så jag dubbelklickar här sen. Ser vi till att klicka här, sen hoppa tillbaka igen och bara påverkar just. Bort med dig. Bara påverkar just lagret, det här lagret, så. Okej, okay. Då har jag en liten tree line där och jag tror jag duplicerar den här. Sätter jag en tree line så jag får den där också. Då bara högklicka på duplicate layer. Duplicera lager, okej. Okay. Har vi move tool där så jag flyttar den så. Ja, det är ganska bra. Slår ihop de här också. Så att du håller ner shift så markerar båda lagren som är gräs. Inte gräs, men träd. Och sen klicka Ctrl E som i Emil. Ctrl E. Slår man ihop de här. Vi kan döpa om till trä också. Träd. Så. Sådär ja. Ja, men då bara tuta och kör. Ni märker ju att träden här, de passar ju överhuvudtaget inte in. Med bakgrunden. Så här måste jag göra ganska mycket. De här är ju fotade någon gång på dagen. Så att det här blir ganska mycket att fixa. Jag tror jag flyttar upp dem lite grann också. Oj, oj, det där var fult. Ser ni? Jag har en sorglig kant här. Jag klickar på Z för zoom. Och kan ni zooma in här. Ser ni att. Oj, oj, vad fult. Herre jösses. Och den här ligger ju på. VG-lagret här har den där fula saken. Så att det fixar vi på en gång. Så vi går på layer. Och så går ni längst ner. Det heter mätning. Och sen tar ni. Ja, vad 17 heter det på engelska. Det är inte överstrålning. Jag tror den heter. Ja, vad 17. Det kommer jag inte ihåg. Den heter mätning. Layer och mätning. Tror jag här. Nej. The fringe heter det. The fringe. Så jag skriver 3 här. Vad den gör är att den går in 3 pixlar. Utifrån så kollar de den och misstämmande kanter här. Och försöker justera det. Och den är ganska bra på det. Där fixar den. Och här nere. Håller nere spacebar. Här lyckas den inte fixa det. Så spacebar flyttar man runt så här. Där får man fixa för hand sen. Och nu zoomar jag ut igen. Och håller nere allt. Och rullar med musen. Sådär. Går på träden här. Och. Om det här ska passa in här så måste de väl rimligen bli lite mörkare och lite varmare framförallt. Och jag tror jag börjar med justeringslagret här. Sen
dra in ett avsnitt. Nu kommer det att klippa här så ni ser inte. Så jag säger helt enkelt. Jag går på justeringslager och jag tror jag lägger en Hue Saturation. Och på svenska heter det nyans och mättnad, men Hue Saturation. Och där kommer man använda de här två. Och mättnad, det är ju hur skarp en färg ska vara. Och de här ligger i bakgrunden så de får inte vara allt för skarpa. Så att jag drar ner mättnaden något, inte jättemycket. Sen drar jag ner ljusheten på dem också. Ja, nu säger ni att nu påverkar den ju himlen också, det vill jag inte. Så att klicka där så bara påverkar träden här. Okej, då får vi bra så där. Kanske lite, lite mörkare så där. Bort med dig. Och ja, var bättre på en gång. Jag tror jag värmer upp dem lite grann också. Det är en ganska varm kväll där så att jag klickar på fotofilter. Ska vi se här, fotofilter. Ja, det är den klipper antagligen så ni ser inte det här om jag inte flyttar upp såklart. Då kan här borde ni se. Fotofilter då har vi där ja. Jag sätter ett warming filter men ajabaja, bara träden så jag klickar så. Ska vi se här. Hjälpte det mig? Ja, fast det vill nog ändå varmare och jag tror jag gör det med en color balance så att jag klickar på här och så väljer jag color balance och färgbalans på svenska då fast det är engelska. Ska vi se, jag drar den lite grann mot det röda hållet och hoppar in så påverkar det inte så där mycket. Okej, lite gult också kanske. Ja, ah, för mycket. Bara lite, lite. Ja, okej, det får duga. Det får duga. Och gömmer den också så där. Här ser ni att man vill ha det så här. Ser ni att det ska vara som en pil så där. Då vet man att då där är den här rätt. För då kommer de bara påverka det här lagret som ett träd här nere. That's it. Och det här är första delen av tutorialen. Nästa steg kommer att vara att jag visar hur ni målar in reflektioner, finjagar lite grann i förgrunden och stoppar in cutout-gubbar.